بینرین برز اف دمو همودمین و بخیر. امنها لآواهیا اوتریکس پولیتیسک انستیتوتتن آواهیا انستیتوتا سیاست دروا این سویده لگل روشنموان پر یونسون اما با آخفن. پر یونسون روشنموان اکی کونه زیده تری 3 سالی در روشنموه سویدی یا ناوه داگنس نیهتر در کار کریه. گلک سالان خمجولی پرسین سیاست دروا کریه. ریدکتور روشنموه پرسگریکین سیاسی افروش اکو همان انستیتوت دردکه گلک پوست دن ورگرتنه اونها جی آلیکار ریدکتور دوی انستیتوت ده. اما در درباره پرسین روشلات ناوین پرسین عراق او کردستان ده با آخفن. همان دمی از خازن بیرا و بینم که پر یونسون پیشتی که شر سار راوسته بری خدا پرسین روشلات ناوین پرسین دنابرا فلسطین و اسرائیل ده او بری خدا پرسین گریدای ایران و نافچه. پر یونسون تبخیره. اد خازم ده دسپی که ده بزانم نریناتا خوندناتا جروشانها را یا روشلات ناوین چیه؟ Tvärt emot vad många, de flesta hoppades, så har ju den här arabiska våren som den kallades 2011 inte lett till någon ökad frihet eller någon ökad demokrati eller en positiv utveckling, utan den har väl snarast tagit tillbaks situationen till ett sämre stadium än vad det var tidigare. Dels har utbrutit i kaos i Libyen. Dels har det blivit en hårdare och mer förändringsobenägen härskare i Egypten än tidigare. Det är sämre utsikter för demokratisk frihet och utveckling i Egypten än till och med under Mubarak. Bahrain, vet hur det gick? Det slogs ner av saudiarabiska invasionsstyrkor bland annat. Och sen naturligtvis Syrien som har blivit fruktansvärt, alltså sämre än man någonsin kan tänka sig. Jag kan tänka mig att idag, precis som Irak, så säger det var bättre under Assad som det var förut. Precis som man säger i Irak, det var bättre under Saddam Hussein än det är idag. Och utvecklingen är ju helt förfärlig, måste man säga. De enda möjligen vinnarna på den här arabiska våren har varit Israel, som har sett en rad av sina motståndare försvagas. Jihadisterna slåss mot Assad-regimen i Syrien och överhuvudtaget har hotet från arabvärlden blivit mer splittrat och försvagat. Den andra möjliga vinnaren är de syriska kurderna som ju har upprättat ett slags självstyre som har ställt sig mitt emellan eller delvis utanför inbördeskriget i Syrien mellan sunni-arabiska sunni-islamister å ena sidan och Assad-regimen å andra. Men det är lite oklart vad det kommer leda till. Det tredje är naturligtvis att Syrienkriget också har fött eller gett ny kraft till den här islamiska staten som det kallas numera, den här jihadiströrelsen i Irak och Syrien som senaste månaden har gjort en jätteoffensiv i Irak och helt kastat om situationen där. Vilket naturligtvis påverkar situationen även för kurderna i Irak. بلکی برسوا وی نگل کی آسان به لیت بیجی اف روش هام چه و گیرده یعنی چما بهار عربی ولی لیات Jag har just analyserat en artikel för internationella studier här på institutet att på det hela taget domineras Mellanöstern av väldigt stabila, oföränderliga strukturer. Ta till exempel Assad-staten i Syrien är förmodligen i sig den stabilaste och effektivaste regimen när det gäller att överleva i hela Mellanöstern. Noga uppbyggd kring en liten tidigare förtryckt minoritet, alaviterna, och under 40 års tid finslipad och oerhört homogen, har visat sig kunna stå emot varje form av angrepp och kommer förmodligen överleva i en eller annan form långt framöver.
vilket jag förespådde redan för 3 år sedan när inbördeskriget bröt ut, om man säger så. Vi har Egypten där militären sedan 1952 har varit den starkaste institutionen, den stabilaste, den också populära institutionen genomgående. Och som trots att Mubarak störtades av ska jag säga, demokratiska, frihetliga och demonstrationer och vad det ledde till för 3,5 år sedan, så militären som institution har bevarats och står förmodligen starkare nu än tidigare och har krossat, eller i varje fall försvagat, muslimska brödraskapet ännu mer än vad Nasser, Sadat, Mubarak förmådde göra. Vi har Israel-Palestina-komplexet där Israel har gått från, om man uttrycker så, klarhet till klarhet. Man besegrade arabarméerna en gång för alla på 70-talet i och med Camp David-avtalet och avtalet med Jordanien. Finns inget fysiskt hot från arabiskt håll. Man besegrade i stort sett Palestina på Västbanken under den andra intifadan med stort militärt nederlag för palestinierna, muren och så vidare. Vad jag tror nu är att man håller på att krossa Hamas och liknande rörelser även i Gaza. Alltså Israel är en konstant, helt överlägset sina grannar med en kolonial agenda som man har lyckats med påfallande väl. Iran, som är i mitt tycke den stora uppåtstigande stormakten i Mellanöstern, har också ett ytterst stabilt styre, avancerad säkerhetsstruktur, har försänkningar på olika håll, underrättelse, militärt, spionmässigt i praktiskt taget samtliga länder och enklaver i Mellanöstern. Är ett relativt, det är ingen helt ren diktatur utan det är någon hybrid mellan demokrati och diktatur som jag tror kommer både överleva och bli mycket starkare. Så här har vi en massa fasta strukturer som håller mellan, som är väldigt svåra att ändra på. Och att folkliga uppror av det här slaget som vi har sett, de har genomgående varken varit särskilt genomtänkta, haft någon större program eller några ledande gestalter av intellektuellt eller politiskt eller populistiskt slag som man kan se som kan genomföra revolutioner. Det enda undantaget är faktiskt kurderna som i det här kaos har lyckats kapa åt sig lite självstyre och med inte föraktliga program och individer som leder respektive rörelser. Ett problem är ju naturligtvis att kurderna i sig är splittrade både inom varje land och mellan de olika länderna. Tadbijin har yani Irak det nya sharikin av khida. Det är ett inbördeskrig som det är nu. Det är ingen tvekan om. På lång sikt tror jag nog ändå att Irak kommer att överleva eftersom det finns så starka krafter som motverka ISIS eller IS, islamiska staten som de kallar det sig numera, tror jag inte det är möjligt för dem att överleva längden. Vi har trots allt på mot ISIL i Ryssland, Iran, USA, Israel, Irak självt, Turkiet och starka interna krafter. Så det, för mig är det nästan otänkbart att islamiska staten kan segra eller utvidgas mycket längre än det har gjort redan nu. Men vi kommer säkert uppleva månader till när IS kommer, islamiska stater kommer skräcka slag på sin omgivning. Az ve presid ki mijber de yek Juan Guterres ku te nivisande munda de avad ki le ser le kulina ke institutia siyaset in derva ya Washington. U durda gelek hal hatine jbo ku sharaki nafxayi ve chawa charebe be. یک جخالین هری گیرینگ اوی کرتو بحثده که دید بیجی اگر ولاتین خودی ویتو که دست خودی ناوی شریده هبن دوی اوانه همو پیک بین دکو او شر را بیت رواستاندن لگور بوچونه تا در روش عراقی دا گلک ولاتین خودی ویتو دست خود ناو دهنه یا نا؟ ای عراق
Alltså det är, på ett sätt är det mindre än det är i Syrien. I Syrien är, finns det kanske ett halvdussin vetomakter. I Irak är det ju ISIS, eller Islamiska staten, som vetomakt och Maliki-regimen. Sen har de Maliki-regimen då stöd från många andra. Man kan tänka sig att kurderna skulle vara en vetomakt, men jag tror inte de är det. Jag tror de är kloka nog att inte samarbeta med Islamiska staten i något läge. Så att egentligen tror jag att Islamiska staten kommer förlora det här, och då blir alla nöjda. Det finns inte separata agendor på samma sätt som i Syrien, där många drar åt olika håll. Bere, ligor khondina ta de kriza Irak da. Chava Iran u Amerika awqasin ezgerdine. Som Churchill och andra sagt, när det är verkliga kriser, då är det intressen som gäller. Och i det här fallet sammanfaller Irans och USAs intressen, precis som det i början av Afghanistan-ockupationen, kan man säga, för 10-12 år sedan, så sammanföll Irans och USAs intressen, och man samarbetade väl det första året. Det finns en hel del andra kriser, situationer i Mellanöstern där iranska och amerikanska intressen sammanfaller. Och på båda sidor tror jag att man upptäcker detta och man är beredd att utveckla det här. Jag tror att under ytan och även delvis öppet har de senaste åren sett ett kraftfullt och viktigt närmande mellan USA och Iran, som dock inte på någon deras sida får lysa igenom allt för öppet, eftersom det inne i Iran och inne i USA finns sådana krafter som av ideologiska skäl hatar varandra. Så att det här får ske på lite försiktigt. Jag ni har kommer ju perspektiva Rojava da le Rosha Rojlata Navin och Taybet Rosha Iraq ibnere. Jag ni chitish zedater wad tersine. Ofta sägs det att det är oljan i Irak, att det kan försvinna för världsmarknaden, och i synnerhet som man har märkt att upptäckt att Irak har mer olja än man har trott tidigare, och kommer bli så att säga vid sidan av Saudiarabien verkligen gigant på området. Jag tror egentligen inte olja spelar så stor roll för Mellanösterns politik längre som många tror. För att oljan, vem som än styr, kommer oljan att flyta. Och det, olja det är en världsmarknad på olja. Stoppar, säljer man åt ett håll där, så blir det överskott i en annan del av världen. Så att världsmarknaden på olja sköter sig själv lite grann. Det enda som kan avbryta, det är ett renodlat krig. Om det är ett renodlat inbördeskrig så i Irak, så kommer naturligtvis den irakiska oljan att inte utvinnas så snabbt. Å andra sidan var detta vad som hände under 90-talet också, under embargot, sanktionerna mot Saddam Husseins Irak. Så jag tror inte det spelar så stor roll egentligen. Det andra som jag tror mycket allvarligt är att just nu så håller jihadismen, Islamiska staten, krafter som inte verkar gå att kontrollera, breder ut sig så oerhört snabbt i det här området, västra Irak, Irak, stora delar av Syrien. Gelek çavdirin siyasi dibêjin di hinder dîrokê de neft bûye egera ku Kurdistan çênebe. Hîro jî dibêjin diyara neft dê bibe egera ku Kurdistan çêbibe. Tu çawa dibînî? Det första tror jag inte alls på. Jag tror inte att den kurdiska oljan är det viktigaste skälet att inte bli utan Kurdistan, utan det är gränsdragningen. Och sen var det naturligtvis så att britterna på 20-talet upptäckte att det fanns olja, och därför ville de kapa om sig åt sig det området. Så att det var en liten del för 80-90 år sedan. Visst, oljan har hjälpt Kurdistan att få, eller kurdiska områdena i Irak, att vinna självstyre, och kanske kommer ligga i grund för en självständighetsförklaring efter folkomröstning, som vi kan tala om sen. Men
Jag tror en större bidragande faktor är att Kurdistan har varit relativt välstyrt, har haft starka politiska organisationer, har en egen något sådär välfungerande säkerhetsapparat, peshmerga, så att jag med. Så att det har varit en långsiktighet och organisation i det kurdiska självstyrelseprojektet som jag tror är viktigare än eventuella resurser att undvika. Çma Türkiye evqasî nerme beramber gavin kurdavêjin. Det är flera skäl. Ett taktiskt är att man vill sätta tryck på regimen i Bagdad, Maliki-regimen i Bagdad, så att det blir ett spelkort i spelet gentemot Bagdad som man vill ha goda relationer till, men som då och då inte, för närvarande inte går särskilt bra. Det andra är att, eller för just nu så tror jag det är att Erdogan är väldigt angelägen om att fortsätta 10 år till som en stark president, att han med hjälp av kurdiska röster i Turkiet ska få möjlighet att ändra konstitutionen så att han blir en, inte alls mäktig, men en väldigt mycket mäktigare president än vad turkiska konstitutionen tillåter nu. Sen tror jag att Erdogan och turkiska ledarna ser att KRG och PUK och kurderna i Irak är ett helt annat slag politiskt sett än vad PKK är och har varit i Turkiet. Att han därför ser det som kurderna i Irak som en sorts återhållande faktor på PKK som förminskar PKKs inflytande, som också förminskar så att säga det separatistiska PKK-karaktären hos PYD i Syrien. Så att det är bättre att arbeta med en sansare kurd än med de mer vilda kurden. Gällek chavderin siyasi och dezgehin europi bejen av ازمونا هریما کردستان دوام می سالین داویدا دوار دموکراتی ماف مروان دوار تولرانس و کمنتا و کم آین د کردستان دا نمونه که گله کی باشه لو ما جی پرسامن اوا چما ریاکسیون ولات اروپا برانبر هریما کردستان ند استکه دانه اصلا دو سم اینته استوده ات کوردنا ای نورا ایراک فکلاره سی självständiga som en självständig stat, de är naturligtvis rädda för att det blir ett ytterligare ett exempel på att en minoritet kan bryta sig ut ur en redan given stat. Jag menar, vad man kallar moderna internationella normer, det är att man håller ihop staterna, att staterna, statsgränserna eller etniska statsgränser inte ska betyda så mycket, att man kan uppnå demokrati i Irak även utan, att även kurderna kan få det även utan självständighet. Också att det, om kurderna i norra Irak får det, då kommer kurderna i Syrien kräva det, då kommer andra minoriteter här och var kräva det. Då blir det ett kaos av små stater eller ministater. Är det som avel, yani rojalata navin kaos be chuma dhender Europa da bkhwa walat parcha bun, Bosnia che bu, Yugoslavia gelak parcha bu u tishtak bsar dunya ina hat. Yani chuma awqasa پرچبونا رجلات نوین و عاجزت که تبی کرد چاوی خوره لیدنیرن او پرچبونا ها و ببه یعنی ده پاشه روژ ده ببه یک بونا کردستانه Visst, det är ologiskt av europeer till exempel att hävda att det, eller en del europeiska stater, kanske de flesta hävda att det är bäst om Kurdistan inte förklarar sig självständigt i Irak, för då är det följdeffekter. Det är ologiskt eftersom detta var precis vad som hände på 90-talet i Europa. Och även lite senare när Kosovo bröt sig ur och gav självständighet av flertalet EU-medlemmar. Visst, det är ologiskt. Ändå tror jag att man ser med fasa på att en sån utveckling sker. Och vi har också Ryssland som alltså inte vill godkänna sådana saker, sådana utvecklingar i säkerhetsrådet, eftersom det då Ryssland också är nog ett antal delar som vill bryta sig ut.
یعنی تو بیشی تنه روسیه و برانبر و بوچونه راسته لی گلک ولات اندن مزین هنه نج بر جواندی آوانه که عراق پارچه ببه. Jag tror att de europeiska säkerhetsrådsstaterna, det vill säga England och Storbritannien, de är inte intresserade av en splittring. De vill inte se det som ett exempel. Det är inte lika angeläget för England och Storbritannien som England och Frankrike som det är för Ryssland. Men det är ändå en oroande utveckling, en faktor. Även om man emotionellt kan förstå att kurderna, 25 miljoner kurder eller vad det gäller, att de kanske också borde få ett eget, men det kommer leda till såna konvulsioner, är man rädd för att det i princip är ett motstånd mot detta. Men just kurderna i norra Irak har under så lång tid visat sådan förmåga att styra sitt land, sån politisk mogenhet, sån sammanhållning gentemot Bagdad i många år, att det finns en emotionell och moralisk större motståndighet mot att Kurdistan i Irak förklarar sig självständigt. Det tror jag. Ava hana kutu dibeji kurdan diyar kir ku duvar siyasi da te gihishtine u kurd li ser hevbun u nerina kurdan beramber dervey harema kurdistane yek nerin buye. Dihindir va 10 salin davida je proses demokrati li Iraqe hukumeta merkezi diyar kir ku erkin khua cibici nekirne luma ji kurd khazin hiro beramber be referendum eda biçin. Ber persiyariya netaveyin yek girti. او بر پرسیاری که تیه اروپا ده پرسین رفراندوم ده چنه؟ یا کنه اینکه سی ات ایو و افن ها نو سرکت انسوار آلس یا منم بیل کردن نوره ایراک ها گنفر ات رفراندوم دیو دیرس ساک دیو دیرس ساک و دیو دیو ات پولیتیس بسلوت سو من فتر و من بیت ات ات ایموت بگدس انسکن من دیو فر من ناتویس رفتنگ نو فینس دیو اولیک افتنگن ایون بلان کردن i norra Irak om värdet av ett referendum. En del i PUK vill ju inte ha det, en del i den här tredje partiet, vad det heter, vill inte heller ha det. Men det är inte, det behöver inte omvärlden lägga sig i. Har de en folkomröstning så har de. Blir det ett ja så blir det ett ja. Sen kan man ju ha synpunkter på, är det klokt, tycker jag eller tycker någon, det, utan hänsyn till politiska stormaktsintressen. Är det klokt av kurderna att utropa självständighet? Det beji mrut karish khabe perse katishta ki aqlana ya ku kurd ber besar khabune va bichin ya na jber jgelak alenda te gotin ku kurd roja iro je hamu damin diro ke nezikteri sar khabune na tu chit beji Jag skrev det i någon artikel också. Möjligen kan man nu uppnå en sekellång dröm. Det är första gången det ser ut att verkas. Ja, jo, jag förstår det. Men jag undrar som sagt var om inte man lurar sig in i en fälla här. För att man, södra Kurdistan, alltså norra delen av Irak, är omgivet av så många krafter som absolut inte vill att det ska finnas ett fritt Kurdistan. Turkiet må vilja samarbeta nu. Man har den här oljeledningen. Erdogan verkar skickat ut vissa trevor. Men vem vet hur Erdogan-regeringen, AKP-regeringen i Turkiet agerar när väl Erdogan har fått sin starka presidentmakt? Är man beredd långsiktigt stödja detta? I synnerhet om det tänder nya eldar i Turkiet och stärker PYD i Syrien. Bagdad kommer naturligtvis motverka detta med näbbar och klor. Det finns nästan ingen stormakt som inte i princip kommer motarbeta det. De enda stormakten i området som verkligen stöder det är Israel. Som tycker det ska vara väldigt trevligt med kurderna i Irak bryter sig loss, kurderna i Syrien bryter sig loss, det värsta andra. Och att man har ett myller av små arabiska kurdiska stater runt omkring. Där var och en är så svag att Israel inte behöver oroa sig det minsta. Så där finns ett egoistiskt stormaktsintresse från Israels sida. Men alla andra krafter tror jag egentligen mot detta. Så att där skulle ett självständigt Kurdistan kanske om några år befinna sig
man har ingen riktig samarbetspart åt något håll. Och jag glömde nämna Iran. Iran kommer naturligtvis inte heller att vilja detta. Och då är man omgiven av en massa starka stater som inte vill ha den kurdiska staten och som kan utöva påtryckningar. Men Turkiet har det här med oljan, kan utöva påtryckningar. Om inte Bagdad är med på det så kanske det går inte att skicka olja den vägen. Och så vidare. Jag tror att man bör tänka över väldigt noga de konsekvenserna av en ensidig självständighetsförklaring i Irak. Det var en sån in peşmede de Irak çavuştu va kuyatki. För att följa upp vad jag sa förut om Kurdistan här. Jag tror på ett sätt skulle det vara bättre, klokare för Kurdistan att försöka närma sig Bagdad. Förmodligen helst efter att Maliki har lämnat scenen, men med Bagdad. Så att man tillsammans håller Irak ihop och skyddar Irak från de här jihadistiska rörelserna ut på något sätt. Samarbetar också med Moderaterna och Sverige och håller ihop Irak. Jag håller ihop Irak. Jag tror det vore klokast för kurderna i Irak. Egentligen tror jag att någonting åt det hållet kommer att ske också med hjälp av yttre tryck, att kurderna är kloka, att Iran är smarta nog. De är smarta, kloka, strategiska nog att inse att för att behålla sitt inflytande i Irak så gäller det att agera klokt. Och att man kommer med tiden trycka tillbaks eller utplåna de här IS och jihadistiska krafterna. Företag kommer Ryssland, om man får lov, vara mer än behjälplig. Det förstår jag efter vad i Moskva för 14 år sedan talade om här problemet. Prisamen khalas mu inte på att ha sitt steg i Lezidabki? Det lyckligaste vore naturligtvis om man bröt alla fyra historiska regler och upprättade någon slags historisk Kurdistan från samtliga fyra länder i samförstånd med huvudmakterna Turkiet, Iran, Irak och Syrien. Men att den nya Kurdistan då kunde agera på ett sätt så att det inte skulle bli direkt motsättning till de fyra länderna. Alltså någon form av, inte EU, så EU har inte varit sådär oerhört framgångsrikt när det gäller polis, men någon form av federation som inbegreppet ett Kurdistan som kunde fungera i fredligt samarbete istället för detta ständiga delvis militära rivaliserande. Det vore, tycker jag, en framtidsdröm.